Hård fysisk träning och ensidiga rörelser, till exempel vid styrketräning, kan orsaka muskelförkortningar med minskat rörelseomfång. Musklerna blir stela och träningsvärk kan förekomma. Normalt rörelseomfång kan mätas exakt med standardiserade metoder. En muskelförkortning som här i rectus femoris, främre lårmuskeln, gör att rörelseomfånget minskar. Muskelförkortning gör att risker för skador som till exempel muskelbristningar eller seninflammationer ökar. Den första behandlingen med kyla, tryckförband och högläge gör att spelaren efter några dagar kan röra benet smärtfritt. Hej Micke, vad bra att du är redan omklädd. Du ska följa med till behandlingsrummet nu, men du kan väl göra så att du tar av dig bandaget först då? Ja. För att förebygga återfall bör man nu påbörja stretching. Det är viktigt att rörelsen är smärtfri. All stretching föregås av 5-10 minuters uppvärmning. Mikael, nu tror jag att det räcker med uppvärmning. Du vet att när du har fått en sån här lårkaka så, och den läker, så händer ofta att man får förkortningar i muskulaturen. Och därför ska man nu göra några stretchingövningar för att töja på muskulaturen ordentligt. Du kan följa med mig ner och gå ner på mattan här. Micke, nu ska vi börja med att höja ljumskmusklerna. De har den funktionen att de för ihop benen. Och när vi utför den övningen så ska vi sitta ner på golvet. Då för du ihop fötterna. Så lägger du underarmen på knäts insida så här. Och det vi ska göra är att höja lårets insida. Till skillnad mot tidigare gungande tändningsövningar utlöser rätt utförd stretching ingen sträckreflex. Det finns olika typer av stretching, men den så kallade contract-relax-metoden har visat sig vara effektiv. Stretching kan användas mot förkortningar i olika rörelseområden. Vi vill visa några av de vanligaste stretchingövningarna. Förkortning av ljumskmusklerna är inte ovanligt. Ljumskmuskeln förs ut i sitt ändläge. Den spänns i 4-6 sekunder. Muskeln slappas av i ändläget i 2 sekunder. Den töjs ut i ett nytt ändläge i 8 sekunder. Därefter spänns muskeln igen i det nya ytterläget. Det hela upprepas 3-5 gånger. Och då ska vi gå över till att töja lårets framsida. Och för att göra det så måste vi resa oss upp. Det är där du skadar egentligen också. Så det är det viktigaste för dig. Och Mikael, då ska vi börja med att töja lårets framsida. Då ska vi göra så att du fattar om bristen så här. Och målet är ju att du ska komma så långt bakåt som möjligt. Och böja i knät så långt som möjligt. Men det du ska göra är alltså att du ska pressa underbenet neråt mot händerna. Då pressar du underbenet neråt allt vad du kan i 6 sekunder. Okej, så låter du bara bli att pressa. Och sedan drar du benet lite bakåt. Så du känner att det stramar på lårets framsida. Och var noggrann med att ha benet intill det andra så man inte har benet långt utåt sidan. Då gör vi om samma sak. Du pressar underbenet ner mot handen. Och sen låter du bli att pressa. Drar benet ytterligare lite bakåt. Och här är det viktigt att du inte fäller kroppen framöver utan att du står upprätt hela tiden. Ja, det är bra. Och ytterligare en gång då pressar du benet ner mot handen. Och så låter du bli att pressa. Och så drar du bakåt. Ja, det är bra. Då kan du gå över och tänja andra benet. Vänster ben. Ja, då är du klar med töjningen av lårets framsida. Och då ska vi gå över och töja den muskel som böjer i höften. Det är alltså den muskel som för benet rakt uppåt på det här viset. Och den går
från ryggraden genom bäckenet och fäster ner på lårets framsida. Och när vi ska töja på den så har vi den här utgångsställningen. Nu då alltså då för vänstra benet. Vi sätter då den muskeln på sträck. Och sedan försöker vi att pressa knät framåt och neråt samtidigt. Vi pressar knät framåt och neråt. Pressa på framåt allt vad du kan. Och sen låter du bli att pressa. Sen för du fram höften, bäckenet allt vad du kan. Det är alltså viktigt att man inte vrider på kroppen för mycket utan att kroppen sitter rakt fram så här. Och sen gör vi om samma sak igen. Du drar fram benet framåt och bakåt. Framåt och neråt i mattan. Och sedan låter du bli att pressa. Och så skjuter du fram höften ytterligare en bit. Ja, då är vi klara med den övningen. Då ska vi töja lårets baksida. Och då ska vi göra på britsen där borta. Så då får vi gå över dit. Ja, då ska vi alltså få lägga upp högerbenet på britsen här. Den här muskeln har den funktionen att den böjer i knäleden. Så nu ska du alltså göra så att du spänner den muskeln. Precis, du ska göra så precis som om du skulle böja knäleden nu. Då drar du alltså hälen till dig och försöker spänna muskeln allt vad du kan. Och sen låter du bli att spänna. Och sen glider du fram lite. Skjuter fram på det viset. Ja, just det. Och så får du stå i den ställningen då 8 sekunder. Sedan så upprepar du från början genom att du drar hälen till dig. Precis som om du skulle vilja böja knät nu. Och Micke, nu pressar du hela benet bakåt. Det ska du inte göra. Försök att slappna av igen. Nu ska du alltså göra så att du bara låtsas som om du skulle vilja böja knät istället. Spänn på det viset. Ja, dra, böj i knät. Böj i knät. Böj i knät. Ja, jättebra. Och slappna av. Och så skjuter du fram benet och du kan även böja kroppen framåt lite. Ja, det är bra mycket att stödbenet pekar rakt fram precis som du har nu. Och sedan så ska det benet också vara rakt i knät under hela övningen. Och så spänner du igen. Ja, pressa hälen neråt. Pressa hälen neråt nu. Och så låter du bli att pressa. Vadmusklerna består av 2 portioner som båda kan påverkas med stretching. Den ena portionen går ovanför knäleden och töjs vid sträckt knä. Den andra portionen töjs vid böjd knäled. Förkortning i den här muskelgruppen är vanlig vid motionslöpning. För att undvika muskelförkortning gör vi en stretchövning på vadmusklerna. Vi sätter båda händerna i axelhöjd mot ett träd. Benet som vi ska stretcha förs så långt bakåt som möjligt. Men knät ska vara rakt och hälen ska stå ordentligt i marken. Nu ska vi pressa foten neråt. Man får inte glömma bort att pressa med hela foten, även tårna. När vi pressat i 4 till 6 sekunder slappnar vi av i 2 sekunder. Höften förs fram lite och på så sätt töjer vi vadmuskulaturen ytterligare. Vi står i det töjda läget i 8 sekunder och därefter pressar vi foten mot marken igen. Övningen görs 3 till 5 gånger. Sista gången vi stretchar vaden kan vi böja lite på knät och på så sätt stretchar vi den korta vadmuskeln. Så går vi över till nästa övning, Micke. Då skulle du töja främre bröstmuskeln, den stora bröstmuskeln. Den har alltså den funktionen att den drar armen här uppifrån och snett neråt, framåt. Den här övningen den kan du göra hemma också vid en dörrpost. Då gör du så att du lägger upp handen vid ribbstolen. Och pressar handen rakt framåt. Pressa handen framåt. Och så låter du bli att pressa. Så går du lite fram med kroppen. Men låter handen vara kvar. Och så pressar du fram igen handen. Pressa fram, pressa fram. Och så låter du bli att pressa. Stretching kan användas inom flera områden. Till exempel som här för stora bröstmuskeln.
samt också för nackmusklerna. Inför stretchingövningar är det viktigt med uppvärmning. Det kan till exempel ske med hjälp av lite lättare övningar med boll. Contract Relax Stretching är en effektiv metod som ökar rörligheten mellan 5-30% i olika rörelseomfång. Studier av Margareta Möller och medarbetare har visat att stretching upphäver stelheten efter ett hårt träningspass. Dr. Jan Ekstrand och medarbetare har visat att skadorna inom fotboll avsevärt kan minska med ett förebyggande program som bland annat innehåller stretching.